Ja, hej och varmt välkomna till Bara Politik. De senaste dagarna har vi fått ta del av flera intervjuer med svenskar som anslutit till IS. De sitter nu fängslade i Syrien misstänkta för terrorbrott. Samtidigt vädjar de till svenska myndigheter om att få komma hem. Så här har det låtit. Jag vill ställa några bilder. Här är den film där ett litet barn får skära halsen av en av IS fångar. Det är din organisation. Jag kan inte säga mer än att jag tar avstånd från sånt där. Alltså. Men din organisation förlät ju inte någon. Din organisation tog ju random människor och sköt huvudet av. De gjorde det, men jag har inte gjort det. Men du var med dem? Jag har inte signerat ett papper på att jag är med dem. Vi vill ingenting illa. Vi vill bara komma hem och leva så som ni gör. Vi vill bara leva normalt igen. Vi är trötta på det här. Jag tänkte antingen kommer jobba tills jag blir en gammal gubbe. Eller så kommer det bli lite, kommer man kunna gå och kunna hjälpa folk som är i nöd och få se, vad heter det? Komma bort från det där 8-4, 9-5 rutinen, du vet, hela tiden. Men är det bara rutinen som fick dig att åka till Syrien? Nej, men jag förstår vad jag menar. Alltså, det jag försöker säga är att det var en kombination av att kunna hjälpa folk och äventyrslyster. Med anledning av det här har vi bjudit in inrikesminister Mikael Damberg här. Han är inte på plats här i studion, men jag träffade honom igår och så här såg det ut då. Ja, Mikael Damberg, den senaste veckan har vi och andra rapporterat om de IS-svenskar som befinner sig i Syrien. Vissa i läger, andra misstänkta för terrorbrott som sitter fängslade. De vädjar nu om att få komma hem. Vad är din bild av läget? Bilden av läget i regionen är ju allvarlig. Det är ju en väldigt speciell situation efter så många års krig. Vi kan glädjas åt att det så kallade kalifatet har fallit. Men det innebär ju inte att alla problem är lösta eller att alla de personer som har deltagit i stridigheterna för det skulle upphöra att existera. Så det är en allvarlig situation där nere och nu har diskussionen kommit om Sverige planerar att hämta hem de här personerna. Det är ju ett femtal människor som sitter fängslade i regionen och den svenska regeringen har inga planer på att hämta hem människor som har deltagit i IS-aktiviteter i regionen. Ja, du nämnde tidigare att det handlade delvis om att säkerhetsläget är sånt, att vi inte ens har möjlighet att göra det. Om säkerhetsläget skulle varit bättre, skulle vi ha gjort det då? Principiellt är det ju så att de här personerna som har rest ner och deltagit i terrorsektens liksom aktiviteter, de har ju rest ner mot UDs rekommendationer. Vi har den högsta graden av rekommendationer att avstå från att resa dit sedan 2011. De här personerna har ändå åkt dit. Då kan man inte komma efteråt och förvänta sig att man automatiskt får stöd av svenska myndigheter efteråt. Man har också ett eget ansvar när man har brutit mot svenska rekommendationer och regler. Och då planerar vi inte att hämta hem dem. Om man är svensk medborgare, vad går gränsen för att man då på något sätt inte ska få hjälp från Sverige om någonting händer eller man försätter sin situation? Men vi har ingen skyldighet att hjälpa medborgare som bryter mot UDs rekommendationer. Så är det ju inte. Däremot så finns det ju grupper som inte själva har deltagit. Ta barn till exempel. Det är ju en komplicerad fråga om det finns barn som är svenska barn eller som har anknytning till Sverige på något sätt. Då har vi har alltid sett till barns bästa i Sverige och fortsätter att göra det. Men även där, säkerhetsläget är sånt att vi just nu kan inte svenska myndigheter operera i regionen. Så är det. Men då har vi ju sagt att om det skulle visa sig att en familj tar barn som har anknytning till Sverige till en ambassad så kommer det att prövas väldigt seriöst. Vår reporter på plats i Syrien intervjuade då en svensk man som sitter fängslad där då, misstänkt för terrorbrott. Han säger så här. Jag hade kommit till ett vägskäl. Antingen ska man jobba tills man blir gammal gubbe eller så åker jag iväg och hjälper folk som är i nöd. Det var ett äventyr. Han åkte då 2013 och anslöt sig tidigare. Han har jobbat som busschaufför här i Sverige. Vad tänker du när du hör det här? Jag blir provocerad. Det är ju inte bara naivt. Det här är en av de värsta mördarsekterna som vi har sett i modern tid.
Och att beskriva det som ett äventyr, det är... Ja, man blir provocerad av det, därför att det här är ju en sekt som har kostat väldigt, väldigt många människors liv. Som har terroriserat en hel region, så att... fruktansvärt hur människor kan vara så aningslösa om man är det. Han vädjar ju om hjälp för att få komma hem, som många andra. Ponera att han och andra då skulle ta sig hem självmant och kanske inte dömas för någonting. Hur kan vi vara säkra på att de inte är en säkerhetsrisk väl tillbaka i Sverige? Jag har sagt att jag tycker det bästa vore om de här personerna både åtalas och döms i regionen av till exempel internationell tribunal som Sverige har drivit på för. Men skulle det visa sig att någon av de här individerna som har deltagit i de här aktiviteterna kommer till svensk mark, kommer hit, då har ju säkerhetspolisen mycket koll på de här individerna. Både genom samarbete med andra underrättelsetjänster. Så då förutsätter jag att det blir, man studerar om man kan fälla dem för någonting, åtala dem. Och i så fall att de ska fällas i svenska domstolar. Så att det finns liksom ingen fri lejd till Sverige, utan det här kommer gås igenom väldigt noga om man kan döma de här personerna för de krigsbrott de kan ha begått. För 2016 så fick vi en lag som gjorde det kriminellt att göra terrorresor. Det är ju många som inte täcks av den här lagen i och med att de åkte 2013. Borde regeringen ha agerat snabbare i att få en sån här lag på plats? Var det inte vi som satt i regeringen innan det, så att det får man ju fråga. Jag tror att alla har ett ansvar för det, men vi har skärpt terrorlagstiftningen i flera olika omgångar. Det har alltid liksom varit förbjudet i någon mening att begå terrordåd. Sen blev det förbjudet att resa, delta i utbildning, finansiera, och nu på torsdag så blir det ju också en lagstiftning som vi presenterar där både deltagande och samröre med terrororganisationer blir kriminaliserat. Och det gör att fortsätter man ha kontakt med de här terrororganisationerna, den här eller någon annan, så är det en kriminell handling som kan göra att man kan sättas dit. Mm. Men det har suttit regering sedan 2014, jag förstår att det behöver utredas och så vidare, så, men att det tar 2 år för att få den första då delen på plats, är det en rimlig tid? Ja, men det är en komplicerad lagstiftning. Allt det här har ju också med rättigheter att göra som medborgare har. Så det är en skarp lagstiftning i flera delar. Och man måste definiera väldigt tydligt så att det blir en bra lagstiftning. Men den här regeringen och förra regeringen har ju gjort ett 30-tal lagskärpningar som handlar om terroristbrott. Och i bred politisk enighet med många av de borgerliga partierna också har vi kommit överens om vilka lagar som behöver skärpas. Så jag tror att Sverige ska fortsätta, även om det blir en viss politisk diskussion hela tiden, så att i grunden försöka ha ett brett samarbete i de här frågorna så att vi är överens i Sverige om vad som gäller i Sverige och hur vi kommer åt människor som deltar i terrororganisationer. Mm. Både Moderaterna och Sverigedemokraterna med olika variationer då, menar att man ska kunna dra in medborgarskap för personer som har anslutit till IS. Ni anser inte att det är så klokt? Det svåra med det här är väl att en grundlagsändring som det här kräver tar 4-5 år att genomföra, vilket gör att det hjälper oss inte här och nu. Och det är också viktigt att se att vi ska ju försvara någonting när vi försvarar oss mot terrorism. Och en del av att försvara det är ju också vår demokrati och vårt sätt att behandla människor och rättssäkerhet. Så att det är otroligt viktigt att när man gör insatser mot terrorism att man inte går över gränsen och så. För det måste vara verkningsfulla insatser också. Jag ser ju inte hur det löser frågorna här och nu, att vi får en ny lagstiftning i Sverige om kanske 5 år. Men det tog ju nästan 5 år för att få igenom de första terrorlagstiftningarna som då nu egentligen kanske är verkningslösa om det inte händer igen. Varför är det inte läge att, i så fall om man nu vill ha en sån lag, att ändå påbörja nu för framtiden på samma sätt? Jag säger bara det att man måste ju också titta på vad blir effekten av en lagförändring. Vi såg ett internationellt exempel här från Storbritannien där man försökte ta bort medborgarskapet av en individ och sen skulle den inte få något annat medborgarskap och då blev personen statslös. Och då verkligen undergräver vi hela situationen för mänskliga rättigheter i världen, och det vill vi ju inte göra. Jag tror inte något parti vill göra det. Så jag tror att man måste också se, tyvärr går det ganska lätt att runda de reglerna. Även om man skulle göra de reglerna, att man avsäger sig sitt andra medborgarskap eller vad det kan vara. Så att man måste verkligen tänka igenom om det är rätt effekt. Det är det som jag säger. Och just nu, och de närmsta 5 åren, så kommer det inte ha effekt i alla fall. Nej. Men är det helt uteslutet för Socialdemokraterna att kika på en sån variant?
Men vi har ju öppnat förut för att diskutera olika saker med de andra partierna, och då tycker jag att om man har en bred samverkan ska man inte utesluta saker och ting med en gång. Men man ska vara väldigt försiktig med vad man gör så man inte undergräver demokratiska och mänskliga rättigheter i sin kamp mot terrorismen, för då har ju terrorismen i någon mening vunnit också. Som vi har nu gått igenom inte minst viktiga lagändringar både de senaste veckorna och nu på torsdag. De lagstiftningar som inte minst säkerhetspolisen och polisen har efterfrågat är absolut viktigast. Frågan om datalagring, signalspaning och nu deltagandebrottet, som är liksom tre av de lagstiftningar som verkligen kommer göra skillnad. Och slutligen då, hur lång tid kan det här hålla på? Kommer vi kunna sitta här med ett halvår och prata om samma saker igen då? Att svenskarna fortfarande är kvar i Syrien? Eller hur snabbt kan det tänkas gå nu? Nej, men jag tror att man ska vara lite försiktig, för ibland beskrivs det som att nu är 800 personer som är fängslade i regionen på väg tillbaka till sina länder. Det är ett femtal personer från Sverige som har anknytning till Sverige som sitter fängslade. De har inte släppts, de är inte på väg någonstans nu. USA och Donald Trump har förklarat vad han tycker ska göras. Nu pågår en ganska stor internationell diskussion om hur man ska handskas vid situationen. Och Sverige har ju varit av uppfattning att vi tycker man ska pröva om man kan upprätta en internationell tribunal så man kan både åtala och döma människor i regionen. Det gjordes efter Rwanda, det gjorde efter kriget på Balkan, och det skulle kunna vara möjligt att göra även här. Det tror vi vore en bra lösning. Mm. Och om man ser tidsspann där, för hur lång tid kan sånt tänkas ta? Nej, det kan nog ta ett tag, för att upprätta en tribunal går inte jättesnabbt. Men å andra sidan, många av de här personerna sitter ju också fängslade. Och det kanske inte är en så dålig tanke att de just sitter fängslade. Ja, och det var alltså inrikesminister Mikael Damberg. Nu säger jag varmt välkommen till panelen som är med här ikväll. Välkommen Lawen Redar, du är jurist och riksdagsledamot för Socialdemokraterna. Per Gudmundsson, du är tidigare ledarskribent för Svenska Dagbladet men nytillträdd presschef för Kristdemokraterna. Och Gulan Avci, du är Liberalernas integrationspolitiska talesperson och riksdagsledamot. Vad tänker ni spontant när ni ser de här intervjuerna som vi dels fick se ett inslag på tidigare, men ni har säkert tagit del av dem i längre versioner under helgen och så. Vad är era spontana tankar? Fruktansvärt, provocerande att det finns människor som är beredda att lämna en av världens mest friaste demokratier för att ansluta sig till en av världens mest fruktansvärda bastialiska terroristorganisationer. Och att tro, när man har bidragit till att lemlästa människor, begrava små barn levande, halshugga människor och faktiskt gjort sig skyldig till grova terrorbrott, att man har ångerrätt och att man tror att man kan få komma tillbaka till Sverige. Alltså det är otroligt provocerande, inte minst för alla de människor som har flytt från Syrien, tagit sin tillflykt till Sverige undan de här terroristerna. Och så ska de behöva möta sina bödlar på svenska gator och torg. Jag tycker det är fruktansvärt. Det har varit stötande, tycker jag, precis att få höra deras lite löjeväckande undanflykter om att de, som jag i alla fall inte tror på ett dugg, att de har åkt dit för att vara chaufförer eller hjälpa eller vara kockar i någon slags något fint samhällsbygge, och nu vill de komma hem igen. Det har varit stötande, men jag kan inte låta bli att gripas av ett enormt medlidande för de barn som har liksom antingen kidnappats dit, är det rätt ord, jag vet inte vad man ska säga, tagits med dit eller fötts i den här, eller fötts i den här miljön och som vi på något sätt kommer att bli tvungna att hantera. Och en tredje tanke är att vad bra journalistik det har varit också. Det har varit väldigt tuffa, raka, hårda frågor och inte några snyfta reportage i onödan, tycker jag. Jag tycker det har varit skönt att få se i allvarets stund. Ser du, Lawen? Jag känner ju ingen som helst sympati för de här vuxna människorna som har, precis som Gulan säger då, lämnat Sverige för att delta i den här terrorsektens operativa organisation i den kamp de har bedrivit mot specifika minoriteter i Mellanöstern, inte minst kristna minoriteter, kurder, shabaker, kaldéer, assyrier. Jag tycker det här visar på den oerhörda naiviteten som människor har haft. Och nu är det ju en diskussion hur pass medveten man har varit och inte. Men man får väl ändå säga att väldigt tidigt 2014 förstod man vad det här var för någonting. Att det var ett kalifatbygge av islamistisk grund som byggdes på radikalisering och
en fascistoid idé om att man ska bygga en stat där mångfald, där frihet och allt det som vi tror på här i Sverige ska inskränkas och bekämpas. Och den våg av ideologi som också växte fram i form av terrorattentat i Europa. Så att den här grogrunden har varit oerhört farlig för hela världen. Och nu står kurderna där som har dem tillfångatagna och vädjar om att Sverige ska ta hem sina terrorister igen. För att de står också själva i en mycket, mycket svår situation. Både i den geografiska kontexten de befinner sig i. Och inte minst då att de inte har kapacitet att upprätthålla de här fångarna. Nu när också Erdogan har uppvisat intresse för att attackera kurderna. Så att det är mycket, mycket komplext läge. Vi ska strax gå in på mer specifikt vad man kan göra med de här personerna och vad man bör göra. Men du sa Per att du tyckte att journalistiken hade varit bra kring det här. Vad säger ni om politiken och politikerna? Har man skött sig de här dagarna? Ja, nej, men det vore ju otroligt märkligt om någon politiker inte sa någonting. Det här är väldigt allvarligt därför att vi har också väldigt många som har kommit tillbaka till Sverige. Och det är också en fråga om hur vi bör hantera den situationen. Många av de här som har kommit hit har ju kommit hit med små barn. Och jag tycker att det är otroligt allvarligt att svenska myndigheter inte har ingripet. Därför att de här barnen bor ju i farliga miljöer där det är en stark radikalisering. Och enligt mig så bör man ju gå in omgående. För man vet ju vilka det är som har kommit tillbaka till Sverige. Och omgående omhänderta alla de här barnen för deras skull och deras framtid. Men också att jag tycker att man ska kunna från polisens sida att också ingripa gentemot de som är här. Därför att vi vet ju att de som har återvänt, de har ju deltagit i terroristhandlingar. Nu ser vi ju också reportage efter reportage. Och jag menar, hela nästationen i Mellanöstern under många år där det har varit en väpnad konflikt där människor härifrån har åkt och uppenbarligen anslutit sig till terrorism. Det måste få konsekvenser. Det är jätteallvarligt. Så att man måste både agera här med de som har kommit hit. Men jag tror också det är otroligt viktigt nu att i den här diskussionen nu om huruvida Sverige ska ta emot de här terroristerna så måste man agera på plats. Och jag menar att för det är väldigt många länder som berörs ju. Många länder som har medborgare som har åkt dit till Syrien och Irak. Att man måste upprätta någon internationell krigstribunal antingen på plats där eller att Europa tar ett ansvar. Hur kan Europa ta ett ansvar? Vad sa du? Hur kan Europa ta ett ansvar? Ja, men det är många europeiska länder som också är berörda. Och jag tycker att det är viktigt nu att vi agerar skyndsamt. Och bestämma sig för att det ska vara en gemensam internationell tribunal. Då måste det liksom arbetet påbörjas ganska omgående. Och jag förstår ju också den situationen som du lyfter, Laven, med den utsatthet och att det är väldigt ansträngt också i de kurdiska delarna av Syrien där det är kurdisk militärpolis som har tillfångatagit de här terroristerna. Och jag tycker att Sverige ska i så fall hjälpa inte minst kurderna och andra viktiga aktörer här nu i den brottskande situation som finns. För risken är annars att de här släpps fria och då kan ju de komma tillbaka till Sverige och det måste vi förhindra. Ja, jag tror att det bästa vore naturligtvis om vi kunde få en internationell tribunal så att säga, men då skulle vi ändå bara få där döma toppskiktet av förbrytarna och de nedre aktivisterna eller vad man ska kalla dem. Kockarna och ambulansförarna. Ambulansförarna kommer naturligtvis aldrig att vara föremål för något sånt utan kommer att fortsätta att vara ett problem och vi kommer att få lösa det här. Om jag har på mig min nya då kristdemokratiska partipolitiska hatt så skulle jag ju säga att regeringen har agerat alldeles för lite och för långsamt och för klent och så vidare. Men det är inte så enkelt utan det här är ju problem som är grundlagda för ett decennium sedan minst så att säga. Vi skördar nu frukten av misstag eller slapp politik som vi hade för minst ett decennium sedan. Och vi kan inte ens våga ha mardrömmar om vad vi kommer att få skörda för frukter för vår släpphänthet nu, så att säga. Det vi har, de misstag vi begår idag i utanförskapsområden eller hur vi inte lyckas hantera extremismen. Så att, vad vi kan göra är naturligtvis att försöka
stävja problemets utbredning från och med nu så att säga. Men det här problemet som vi har dragit på oss här, de här individerna som vi har sett i inslagen, de kommer att vara ett problem för oss. Mm. Varför har vi varit så slappa? Jag vill ändå säga det att när jag kom in i justitieutskottet förra mandatperioden så var två av de sakerna vi gjorde väldigt, väldigt snabbt, och det sa vi också initialt i valrörelsen, att som måste till, det är att kriminalisera terrorresandet. Och det möttes ju inte så jättepositivt när vi liksom gjorde en snabb utredning av det och såg till att det blev kriminaliserat med den hast som det ändå blev. Alla sa att det var ogenomtänkt, det här är inte fungerbart och man ska inte utreda lagförslag så här snabbt. Men faktum var att vi drev på det av det skälet att vi såg att det här blir en väldigt tydlig signal för att stoppa det snabba utflödet av radikaliserade människor som reser till Irak och Syrien. Vilket också sen genererade i. Sen togs ju den här terrorstrategin fram som egentligen inte är lika fulltalig som den borde vara, men det var ett steg för att kunna hantera den situationen som då var, att kunna försvåra och förbereda Sverige om det eventuellt skulle bli ett terrorattentat, som det dessvärre tyvärr blev på Drottninggatan, en fruktansvärd händelse. Men här efter så har man ju också utrett då det här som egentligen omfattar mer än det som vi har lagstiftning för idag, och det är ju det här samröret eller deltagande i organisation. Och nu upplever jag att det återigen har blivit en sån här kritisk debatt om, ja men hur ska det där tolkas? Men det är oerhört viktigt att få fram den här lagstiftningen. För det handlar just om, inte minst de här, några av dem tror jag, kvinnorna som nu uttrycker att man har ångrat sig eller att det var inte alls syftet med varför man reste. Men deras roll i det här kalifatuppbyggandet har ju varit central, för det har ju handlat om att upprätthålla detta till att bli någon form av samhällsfungerande ordning med det här kalifatet. Och jag menar bestämt att vi måste ha den här lagstiftningen på plats för att kunna döma de människorna som kommer tillbaka. Och regeringen måste agera med kraft nu. Det går inte att säga att ja, men Sverige kan inte operera enbart i de här områdena och vi kan inte ta tillbaka. Det är liksom tjänstemannasvårigheter i det här, men signalen måste ju vara jättetydlig att man ger Säpo möjligheter att kunna utreda de människorna som har varit där på plats, och att all form av lagstiftning och polisiär undersökningsmöjlighet måste finnas. Och där är då det är oerhört centralt med det internationella samarbetet att få till stånd bra bevisföring för vad de här respektive individerna har gjort i sin närvaro i Syrien och Irak. Och det kommer att ta tid. Det här är inte välfungerande samhällen. Bevissvårigheterna kommer att finnas där under en längre tid. Men där tror jag att vi med tiden också kommer att se att insamlingarna blir bättre. Bevisningen och vittnena kommer att träda fram. Så att vi får också räkna med en process som kommer att pågå under en tid. Men om du undrar varför det tog sån tid, ja, precis, och det här med vilka som var skeptiska, vad skulle du säga, var det utskottet eller var det någonting, ett parti eller man upplever att det har varit liksom en debatt nu där man tänker att ja, men hur tydligt blir det här, och är vi ute på farliga spår där man inte kan konkretisera det rent straffrättsliga? Jag menar bestämt att precis tvärtom, vi måste visa muskler nu, att det finns en absolut befogad oro som den svenska allmänheten känner kring att det här är radikaliserade människor som har deltagit i ett krig som är mycket, mycket allvarligt. Och dessa vädjar om att få komma hem. Det är klart man känner en oro inför vilken världssyn och vad de har deltagit i och vad de riskerar att eventuellt göra i Sverige. Så att här, det finns ingen lätt lösning, men både straffrättsligt, processuellt och sen då det här tredje som du är inne på som är oerhört relevant, och det är ju att insikten att många av de här människorna har inte radikaliserats i Syrien och Irak, de har radikaliserats i Sverige. Och det måste vi ha en strategi kring, utarbetat i varenda kommun, kring hur man ska arbeta med det antiradikaliseringsarbetet då. Attackera de miljöerna till dessa. Vi ska fortsätta prata om det och håll kvar det du tänkte säga, Per. För vi ska gå till min kollega Kassim Hamade som är utrikeskorrespondent för Expressen som är på plats i Syrien nu. Jag ringde upp honom via Skype för bara någon timme sedan. Vart än man åker här i nordöstra Syrien så hör man lokalbefolkningen säga att IS-terroristerna som kom ner till Syrien under kriget måste tas tillbaka till de länder därifrån de kommer. De säger att just det här området som är styrd av Syriens demokratiska styrkor, de ser att de inte har varken kapacitet eller vilja att ta hand om de tiotusentals IS
sympatisörer, anhängare och även IS-medlemmar som har flytt från IS-området. Och vad vet du om svenskarna som befinner sig där nu? Jag vet att det är flera svenskar som har ju lyckats ta sig från IS sista fäste här i nordöstra Syrien, i Al-Baghouz. De har tagit sig ut, och det är främst alltså kvinnor och några barn. Och även ett par IS-svenskar, terrorister alltså, som har blivit tillfångatagna av Syriens demokratiska styrkor här i Syrien. Vi har ju träffat en av dem, en 35-årig IS-terrorist. Men de som är kvar i sista fästet Al-Baghouz sen tidigare, så vet vi att det finns mellan 15 till 20 personer som har kopplingar till Sverige. Flera av dem är barn. Vi vet att Mikael Stromo, bland annat från Göteborg, är kvar inne i Al-Baghouz. Han hade sina 7 barn med sig i Al-Baghouz också. Ja, precis, du har träffat den här 35-åringen som du nämnde, och du har även träffat en kvinna med koppling till Sverige. Vad skulle du säga, blir de förvånade när du dyker upp på plats? Eller vad är deras reaktioner? De har ju hört om att Sverige inte vill ta emot dem, eller att det pågår en diskussion i Sverige om att de ska inte få konsulär hjälp eller inte få komma tillbaka till Sverige. Och då tror de, alltså första intrycket, eller första reaktionen från dem, de tror att man kom från svenska ambassaden och tror att de ska få komma hem. Men när de vet att man är utsänd journalist hit, så börjar de berätta faktiskt om att de påstår att de har flytt från IS, och att de har hela tiden velat, senaste 2 åren, velat fly från IS tillbaka till Sverige, men inte kunnat göra det. Och berättar om hur svårt det är, särskilt under de sista månaderna, hur svårt det var alltså i Al-Baghouz, IS-fästet här i nordöstra Syrien. Ja, men precis. Både vi genom dig då har publicerat intervjuer, och SVT har bland annat gjort det. De flesta säger att de är ångerfulla och att de var ambulansförare och så vidare. Hur trovärdiga är de här berättelserna? Det kan vara trovärdigt det de säger, men jag menar, alltså ambulansförare hos IS, vad gör en ambulansförare hos IS? Jo, de transporterar alltså IS-soldater, IS-terrorister, det är skadade IS-terrorister, eller till och med använder alltså ambulanser för att kunna smuggla IS-medlemmar till andra städer, till andra länder till och med, alltså över gränsen till Turkiet. Så Det är inte vilket uppdrag som helst att vara ambulansförare här. Det är också alltså ett aktivt deltagande i IS terrorbrott här i Syrien. Även om man är alltså kock eller ambulansförare. Sista frågan är, förstår de vad det är de har gjort, tror du? Inte fullt ut faktiskt. Utan jag har träffat vanliga alltså människor som har bott under IS-fästet. Inte svenskar, utan andra från andra länder. De säger att det är de som har blivit utsatta för brott. Att det är deras kalifat, deras land, som de säger. De har blivit attackerat av västvärlden, av kurderna här i östra Syrien. Och att de har förlorat det. Ja, vad tänker ni som Kassem säger där? Syrien vill inte ha terroristerna där. Vi vill inte ha dem här. Vad kan de ta vägen? Jag tror att på sikt kommer det att landa i vårt knä här hemma i Sverige. Just nu så är det liksom en slags Mexican standoff mellan de politiska partierna, och ingen vill liksom verka mjuk, va? Ingen vill verka tillåtande, utan alla vill vara så avståndstagande som möjligt. Och det tycker jag det är rimligt att ha den inställningen. Folk bär ett eget ansvar för att de har åkt dit och så vidare. Men i det långa loppet så kommer vi nog att landa med att det här är ett problem som till stor del måste hanteras på hemmaplan. Vad säger ni? Nej, men det är klart att man måste ändå ha i bakhuvudet som politiker och lagstiftare att om det inte går att få till en internationell krigstribunal. Och om
man börjar släppa de här människorna fria för att man inte själv vill ha dem kvar i Syrien. Då måste vi ha en beredskap. Det är det som är problemet med Sverige, att vi sällan har den här beredskapen. Och så står vi där med svansen mellan benen när problemet är ett faktum. Och nu är det här så pass allvarligt att skulle det vara så att människor börjar återvända hit, då måste våra brottsförebyggande myndigheter, Säpo och andra viktiga aktörer, ha de verktyg som krävs för att kunna utföra ett bra arbete. Att man både ser till att, för man har ju bra koll på vilka det är, att man liksom, när de anländer i så fall, alltså det här är verkligen ett sista scenario, att man liksom tar in dem och har dem i förvar, och att man också har grundliga liksom utredningar. Det som är problemet här nu, att om man liksom ska börja utreda de här människorna här i Sverige, så tappar man ganska viktig bevisbörda som finns i Syrien egentligen. Och det är därför som jag menar att det är så otroligt viktigt att man får en tribunal på plats i landet där de här grova brotten har begåtts. Men jag håller med dig, Per. Alltså, vi får inte vara naiva här. Alltså, vi måste ändå vara mentalt förberedda på att i slutändan så hamnar det här problemet i Sveriges knä. Och då måste vi också veta hur vi ska agera och inte bli paralyserade som man brukar bli tyvärr ibland politiskt när det är svåra frågor att hantera. Rent juridiskt kan det vara knepigt om det är en person som inte dömts i Syrien, kommer hit och inte dömts enligt de nya lagarna i och med att de hade då rest iväg innan det. Kan man använda vilka verktyg som helst då när det är att den här personen egentligen i lagens namn inte har begått ett brott? Ja, jag vill ju att man ska kunna döma de här retroaktivt. Alltså jag vet att i Sverige så är det en ordning. Men någonstans ska man ju också komma ihåg att de här människorna har gjort sig skyldiga till krigsbrott. Alltså de har ju gett sig på nationen Sverige. Vi har ju haft trupper i Syrien. Och någonstans har man ju också liksom förklarat krig mot svenska soldater. Och det är ju klart att det här är så pass illa så att jag tycker verkligen att vi ska fundera på frågan om retroaktiv lagstiftning så att man också kan döma de här som lämnade Sverige innan lagen träder i kraft. Ja, både medborgarskapsdiskussionen och retroaktivitet tror jag inte är vägar som vi ska öppna upp för. Jag är mycket, mycket tveksam till det. Jag skulle behöva höra mycket bra argument för att överhuvudtaget öppna upp för den här typen av diskussioner. Medborgarskapsargumentet främst för att min bestämda uppfattning är att det här är en svensk fråga. Dessa människor har radikaliserats i Sverige. Vi kan inte lägga den här bördan på kurderna som vädjar om att alla europeiska länder och alla de länder som har medborgare som har bidragit till den här terrorsekten måste ta sitt ansvar. Och det tycker jag är ett rimligt krav. Jag tror liksom du att någonstans så kommer det här att växa fram till insikten att det kommer att behöva bli en svensk angelägenhet. Vad gäller den andra frågan om retroaktivitet så tror jag ändå att den här propositionen nu som ska presenteras till riksdagen väldigt snart kommer att kunna omfatta de personer som redan är kvar. Och det är för att de befinner sig kvar i det territoriet där IS har härjat och där de härjar. De få som är kvar. Liksom. Det är de som redan kommit tillbaka till Sverige som du då Ja, de kommer att bli föremål för den nya lagstiftningen. Jag har svårt att tänka mig någonting annat. Men jag förstår verkligen att det är en stor komplex fråga. Jag tror ändå att med tiden så kommer bevisningen kunna finnas där. Tribunalrelaterade frågor, det är ju oerhört komplext i sig. Jag tror vi ändå, åklagarmyndigheten har musklerna redan idag att döma människor och det behöver man få fortsätta att göra. Tribunal, det kommer att ta tid. Och frågan som komplicerar den ytterligare handlar ju om att det kan inte enbart vara en tribunal som avser Islamiska staten. Där kommer ju mycket, mycket mer frågor in och det handlar om Bashar al-Assad och Syrien och Ryssland och flera länder som har med det här att göra. Jag tror inte att detta är en realitet på inom närliggande tid helt enkelt. Vad gäller medborgarskapsfrågan så är den intressant. Om man ska kunna dra tillbaks ett falskt fått medborgarskap eller om någon har begått landsförräderi så att säga. Det är jag för. Det tycker jag vore rimligt att man skulle kunna stärka medborgarskapets betydelse. Men även om man inför det så skulle det bara komma åt en liten fraktion av de här individerna. Därför att
det är ytterst få av dem som har dubbla medborgarskap. Mm. I själva verket så är de flesta svenska medborgare. Punkt. Och där som Mikael Damberg sa med att om man har två medborgarskap att avsäga sig ett ganska snabbt för att bara ha ett. Och om man vet att man kommer ställas inför en sån här situation. Skulle det kunna vara ett sätt som folk i så fall skulle komma undan? Så här, hela den här diskussionen om att dra tillbaks medborgarskapet. Jag tycker att det är rimligt att i alla fall liksom utreda frågan. Och låt mig då vara tydlig om att det handlar om människor som har dubbla medborgarskap. Ja. För att det har blivit en viss förvirring i debatten också. Att den här debatten ska handla om att man vill dra undan medborgarskapet för de som bara har svensk medborgarskap. Men jag tror också att det är viktigt att man sänder en väldigt tydlig signal inför framtiden. Alltså för människor som i framtiden är beredda på att lämna Sverige och ansluta sig till terrorism. Att det också kommer få konsekvenser. Så utifrån det perspektivet... Så mer symbolvärdet än... Frågan är viktig. Att man, ja, precis. Men kortsiktigt kommer vi inte kunna lösa den här problematiken vi står inför nu. Därför att ska man kunna införa en regel där man kan dra tillbaks dubbla medborgarskap. Så det var ju precis som ministern sa också. Det måste ju utredas och det måste göras en grundlagsutredning. Så att det är ju aktuellt om 4-5 år först. Men utifrån en signalverkan för framtiden. Där människor kan tänkas nu vill jag åka iväg på den här typen av så kallade äventyr som en del uttrycker det. Och ansluta sig till terrorism så måste det få, jag tror vi måste skicka en tydlig signal. Alltså jag tror att signalen blir det motsatta faktiskt. Att om man säger att vi upphäver medborgarskapet så blir det som att vi distanserar oss från att det här är ett svenskt problem. Att vi har islamismen som växer i Sverige i särskilda bostadsområden och att vi har 300 som har lämnat vårt land. Jag tror att det blir mycket, mycket tydligare att säga att det här är inte en fråga om medborgarskapet. Detta handlar om att vi måste ta itu med ett mycket allvarligt växande problem. Och där tycker jag att många partier har presenterat intressanta förslag. Men där måste man ju in med kraftfulla insatser. Att resandet är en del av det mest fruktansvärda i detta. Men Säpo menar ju att runt 2000 människor är i en väldigt hög radikaliserad del av de här miljöerna och att det omfattar 2000 personer helt enkelt. Jag önskar att... Jag tycker verkligen att här har, om det är något område Sverige halkar efter i, så är det arbetet kring det här. Och det är en insikt som vi måste ha här och nu. Att det arbetet måste göras betydligt mer kraftfullt. Och där kan jag säga att det finns både en självkritik men en stor möjlighet nu för regeringen att visa framfötterna. Nej, men så här, hade vi lyssnat på Magnus Ranstorp, en av Sveriges främsta terrorforskare, när han redan 2009 varnade för en utveckling i våra utsatta områden med radikalisering och självradikalisering, då hade vi kanske kunnat hantera det på ett annat sätt. Men det finns en feghet i Sverige också, att man inte vågar ta tag i svåra problem som är kopplade till invandringsfrågor och integrationsmisslyckanden. Och här måste vi hela tiden tänka på, alltså jag tror att vi måste komma bort från den här fegheten, ärligt talat. Därför att det är det som är en orsak till att vi har så enormt stora problem med både radikalisering, islamisering och religiös extremism överhuvudtaget. Och faktiskt också att hederskulturen kunnat bli så stor och drabba så många människor i en av världens mest jämställda länder. Så att här har ju politiken och alla partier har en hemläxa att göra. Hur ska vi ta tag i de här svåra frågorna? Därför att någonstans handlar det ändå om att det vi gör, det måste ändå resultera i att de människor som lever i utsatthet, som drabbas mer än någon av oss gör i de här utsatta områdena. Det är ju för deras frihetsskull som vi måste agera och gå in stenhårt och vända på utvecklingen. Och där tror jag till exempel, om vi nu ska prata vad vi kan göra hemma i Sverige. Alltså de här exitprogrammen. Jag tror att vi också måste arbeta i förebyggande syfte så att unga människor liksom inte växer upp och hamnar i de här miljöerna. Vi måste ju liksom ha nolltolerans och bara gå in och vidta åtgärder för att se till att bryta den här destruktiva spiralen som drar in fler och fler barn och unga och tyvärr också i allt lägre åldrar. Jag tror att vi måste börja fundera på hur ska vi diskutera, alltså den här diskussionen kring olika religiösa samfund. De har ju också en väldigt viktig roll i det här. Vi har ju också hört reportage som visar på att väldigt många källarmoskéer ute i många utsatta områden,
Där hjärntvättar man små barn ute på Järvafältet här i Stockholm. Och hur hanterar vi det från samhällets sida? Så att det är väldigt mycket vi måste också göra här på hemmaplan för att vända den här negativa utvecklingen. Kan det inte vara så att där radikalisering sker i ganska slutna rum? Det är, inte något som man har som är väldigt öppet, och framförallt så är det väl i olika städer, men i Stockholm så ska man ansöka själv om man vill avradikaliseras. Hur ser man var radikalisering pågår? Det finns ju bra rapporter. Jag glömde Magnus Rons och Försvarshögskolan har faktiskt tagit fram en del. Vi har debatterat dem i riksdagen x antal gånger och fått ta del av dem. Och det beskrivs på ett väldigt bra sätt, precis som du säger, att det är väldigt slutna miljöer. Man har haft en debatt som har handlat länge om att man måste dra in bidrag från vissa organisationer och trosamfund och sådär. Och det finns en del saker som man måste göra där också. Men problemet och den största utmaningen är att detta sker i platser som inte har en offentlig insyn. Och det är den absolut största utmaningen, både i kombination med en ökad segregation och miljöer där samhället inte har så stark insyn som man borde ha. Och där kan vi också se att inte minst Järvapolisen faktiskt under en längre tid har sagt att vi kommer nu träda in i miljöer som behöver vår närvaro och där vi kan se att en utveckling har skett och tilliten från medborgarna har ökat, både i relation till brottsbekämpning men även i de här frågorna, vilket gör att medborgarna nu på tydligare sätt pratar med polisen, berättar vilka trender och vad man ser i sitt egna bostadsområde. Och det tror jag faktiskt är en nyckel till att börja se olika saker som händer. Och där informationen också kan inhämtas för att utveckla ett arbete. Men det är ett arbete som är på gång men som bara kan stöttas upp och få bättre insatser inom ramen för kommunens arbete. Så man ska inte heller underskatta det här som debatteras också kring socialtjänst och vuxnas närvaro med fritidsgårdar och så vidare. För den informationskanalen är viktig för polisen. Nej, man ska inte underskatta det. Vi ska verkligen satsa, eller försöka satsa i alla fall på exitprogram och avradikaliseringsprogram och allt vad det kan tänkas vara. Men vi måste vara beredda och pessimistiska på att vi kan inte få det här problemet, tror jag, att minska i omfattning. Mm. Men vi kan få det att inte växa mer om vi sätter in rätt insatser. Mm. För jag tror, det är inte så att man lämnar sin religiösa åskådning i enklaste laget. Det sker verkligen inte, utan folk fortsätter att behålla sin grundläggande livsåskådning. Mm. Och vi kan möjligen få problemet att inte växa mer om vi lyckas förhindra att utanförskapets områdena växer eller att de här miljöerna växer. Som vi kan du menar att det mer eller mindre är kört att avradikalisera? Nej, men kört säger inte att det är, men vi kommer att få fortsätta leva länge med att vi har tusentals individer helt enkelt som befinner sig i den här miljön. Och om vi agerar klokt så slipper vi ha tiotusentals. Mm. Det är det han säger. Jag tror att det som håller på, alltså utvecklingen i Mellanöstern, i kampen mot IS och hur försvagade de har blivit och nästintill när man använder terminologin att de är besegrade, det har också en effekt här hemma i Sverige. Jag tror att det i sig, med den kampen som kurderna har uppvisat, den ideologiska kampen för fri och rättigheter, för sekularism, för kvinnor och barns fri och rättigheter, det har också ett avtryck i miljöer här hemma i Sverige. Vi tror inte det, men det har visat sig vara så att man ser nu att det är en ideologi som är byggt på fascism. Det är byggt på att liksom, förgöra människors frihet. Och det får ett avtryck även här hemma i Sverige. Så jag är inte helt säker på att vi... Att liksom, du för snart utropas nästa kalifat i Yemen ja, eller i Somalia? Nej, men det är som du säger. Ja, men så är det. Absolut. Men jag tror att... Eller jag hoppas. Det är kanske det jag ska säga. Jag hoppas att det har ett avtryck i Sverige. Vi ska börja runda. Den här debatten har väl Sverige känns som precis börjat och kommer säkert att pågå bra tag. Avslutningsvis bara, vad saknas i den här debatten hittills? Kanske inte saknas någonting, du behöver inte säga någonting. Men om det är någonting som den här delen har alla glömt att lyfta. Modet att förstå att integration och immigration hör ihop. Jag tror att det har varit ett jättestort problem för oss tidigare i Sverige. Att vi inte har förstått att om vi har en enorm invandring från de här områdena så får vi också den sortens problem hit i våra förorter. Om vi bara vågar acceptera den kopplingen så tror jag vi har kommit en bit. Jag accepterar den.
Och du fick slutordet där, för nu tiden rinner jag iväg. Med där, men tack för, stort tack för att... Nej, för att dessa flyr också, Islamiska staten. Man ska komma ihåg det. Vi har flyktingar som har kommit till Sverige för att de har stått i kampen mot IS också. Så att man ska veta det, att man kan inte dra en sån kam över människor. Det är väldigt, väldigt, precis som alla är, olika som har kommit hit. Såklart. Det var inte mitt fel att ni drog över. Såg ni där? Stort tack för att ni kom hit. Och det blir intressant att följa vad som kommer att hända. Och tack för att ni tittade. Vi är såklart tillbaka nästa vecka.